Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att vi ska göra en challenge idag, och det är att jag bara får använda ett vapen i min inventory. Dock så får jag byta vapnet om jag vill. Resten av mina slots får vara liksom, det får vara pots, minis, crash pads eller ja, icke-vapen. Det är en challenge helt enkelt. Jag hoppas ni gillar videon, och vill ni supporta mig med det jag gör och ni gillar det jag gör, så tumma upp videon, subscriba jättegärna och klicka in ringklockan. Och sen vill ni supporta mig extra mycket, så använder ni kod kebab i iTunes-shoppen. Det hjälper mig väldigt mycket, och tack till alla er som använder koden och alla er som subscribar och likar mina videos. Men vi hoppar vidare in i videon. Ha det fett. Hej. Okej, okay, nu kör vi här. Challenge. Ett vapen i min inventory. Oh, Groot med en shotgun. Groot med en shotgun. Åh, oh, vad fan är jag? Han kommer hit. Här har vi mitt vapen. What the hell? Oj, jag fick en voice crack, tror jag. Voice crack, är det precis? Är någon intygad det? Eller drömde jag? Snälla, berätta. Var det en voice crack eller inte? Eller var det en dröm? Ja, har vi en. Du ska dö, din lilla pleb. Nej, shit, pommes. Nej, jag hatar detta. Nu kör vi här igen. Ett vapen i inventoryt. Räknas den här boll som ett vapen? Det kan du ju omöjligt göra. Ja, mini. Mm. Jag får ju bara farmasess nu. Vad är detta? Oj, ja, vän. Ja, men kom då. Där, rakt i facet. Och där lägger man trappan under marken. Ibland älskar man Fortnite. Är minisarna kvar? Nej. Han har en charge och han är sjuk i huvudet, den här killen. Pickaxe. Nej. Nej, jag trodde verkligen det. 6 HP. Varför ska jag styla för... Jag kan typ inte ens höra om här lådor eller inte. Nej, inga lådor. 0 av 2 lådor. Där har jag mitt vapen. 0 av 3 lådor. Yippee! Woohoo! Yippee! Här byter vi bort mitt vapen mot den istället. En charge. Rakt i facet! Den tar vi istället. Grön. Midas, boss versus boss. Rakt i facet. Tar man hellre den? Nej, vi håller kvar denna. Du lägger av med min tårta. Jag är det tårtchampion. Kolla nu här. Rakt i facet, nummer 3. Tony. Upp. Upp. Let's go. Det är no mercy. Det finns hopp. Ooh. Storm är lite smart. Ut och sen har gastanken. Aha, detta är en bot. Jag går på Storm. Oj. Åh, hon är inne i hålet. Precis. God damn it. Rakt i facet. Alltså, get wrecked or die trying. Har ni hört det talesättet någon gång? Vad säger ni? Tar man scar eller charge? What do you think? Ja, man tar väl inte heller en scar. Skämtar ni? Alltså, ni får bara välja ett vapen. Ja, det går ju inte. Här har vi Storm igen. Varför är alla Storm idag? Vad gillar du? Hur är det en miss? Hur fan är det en miss? Vad gör jag här nu då? Vi hoppar ner och tar den. Boom. Där. Den tar vi. Nu ska jag slänga min pump. Så. Eller vänta, tar man den heller? Jag får ju bara använda ett vapen. Ja, vi tar den. Nej, fan. Varför tog jag den? Yeehoo!
Dö! Nej, det är en bot fan. Ah, han dödar mig. Geet, geet, geet. Fan. Så, let's go. Jaha. Ge mig lite minis. Tacka, tacka. Vad tar man helst? Pumpen eller den Stark-vapnet? Nej, nu kommer någon här. Han sitter precis. Kolla detta. Mind, mind. Alltså det kallar jag IQ 35933. Han trodde att det var ned och sprang till Antarktis. Den var rätt snygg va? Eller? Det är för fan en blå pump. Varför tar jag inte den? Den tar vi. Så. Oh, jag är lite sugen på det vapnet heller. Men jag vet inte. Jag hatar de här kamerorna. De är så dryga. Nej, jag tror vi håller oss till pumpen faktiskt. Ärligt talat, om ni fick välja ett vapen att använda i Fortnite i ett helt game, vilket vapen hade ni då tagit? Hade inte typ alla tagit pump egentligen? Sitter han i busken? Har han sjunkit till den nivån att han sitter i en buske? Nej, du är din dumma bot. Du ser inte mig va? Ja, nice. Nice spice. Den kan jag ta. Den där kan jag ta. De kan jag ta. Den kan jag ta. Nu snackar vi. Nu snackar vi loot. Vad säger ni nu då allihopa? Är detta gamet jag vinner? Jag bara får ha ett vapen i min inventory. Det kommer någon här dock. Han är träffad. What? What? Buggade jag han som eller? Kolla det här. Är det min rustning som låter? Här försöker man vara lite sneaky. Ja, har vi han. Så, nice. Let's go. Vad gör vi nu då? Vi tar en discobomb istället. Och den. Så. Men det är ändå fair. Alltså inte en till. Oj, Jani. Vad är detta för något? Här är han död. Oj, oj, oj. Kom igen, vad händer? Det här går ju... Alla kommer ju till mig. Jag slipper ens röra mig. Jag behöver inte ens skuta för Stark Industries. Ja, men fan, inte en till. Du skämtar. Gå till. Genom väggen. Det kommer en till, eller hur? Han är low. What the hell? Mm, precis. Och där är en. Nej, det var en fluga. Oh. Vad borde jag göra nu? Borde jag ta han eller borde jag dra? Jag har 8 kills! What's going on? Alltså, I'm on fire. Fire baby. Så, 9 kills. Men jag är ju on fire. Kolla, det brinner till och med på min stav. Så, vi drar vidare. Let's get out of here. Jag har ändå en känsla av att jag inte kommer vinna detta gamet.
Eller vad tror ni? Jag vet inte, det var något som säger att jag inte kommer vinna ändå. Alltså det går så bra. Nya zonen här. Vi drar igenom här med Starks bil. Lätt som en plätt. Sex kvar. Six people left. Ja, och här. Ja, Shark Splash. Ja, en sån där. Här kommer någon. Men varför ska du gå upp på berget för? Förstår du inte att du kommer dö? The hell do you want, mate? Mate! Jag är fan lite rädd för den här. Oj. God damn it. Åh, varför fastnar jag alltid i massa jävla skit? Gick inte att bygga en vägg där för den var täckt av två ruttna, sönderslagna väggar. Fan. Ja, den här challengen, nu kör vi den omöjliga challengen. Det vapnet får jag använda. En picadoll. Där har vi han som dödade mig i förra gamet. En Tony Stark. Tony Klen. Jag aimar mig som en... Ett skott till sådär. Nej. Nej, jag måste picka axeln. Kolla nu detta. Ett. Två. Ja, boom. Då tar vi upp den pistolen istället. Ja, så är denna vägen. RIP. Jag får bara luta ett vapen. Ett vapen, det är det jag får ha. Så det här är mitt vapen. Det här är mitt vapen. Fan, här landar jag ju aldrig. Eller vänta, nades räknas det som ett vapen. Det gör det va. Vi slänger nades ändå. Ja, jag får byta vapnet. Det får jag. Har vi en där borta. Alltså ett ställe som jag typ aldrig har varit i, det är detta. Jag har ingen aning var... Ingen aning var man lootar grejer här. Alltså det här skinnet låter ju som fan. Han har rör sig och sånt. Det är som att man klarar det. Där har vi han. Där är han, där är han, där är han. Når jag ens till han innan jag dör. Fan. God damn it. Jag kommer dö. Inte dö med den här jäkla katten. Rumpa. Han kommer pusha mig. Jag kommer nu dö här. Hallå. Mini spöbiga. Kolla en present. Jag har en present när man väl inte behöver den. Då droppas det. Den kan ge mig något riktigt fett. Där har vi det. Bästa vapnet. Så. Let's go. Nu är det vinst som gäller. Jag tar han. Katten är här. Den är han. Vad fan gick han? What the hell? Jag gillar inte hur min gubbe låter. Han är här framför mig. Lätt att han hör mig eller? Jag kan inte skjuta han eller? Ett svett. Han lurar med kläderna. Fan. Kolla bak då. Ah, ja, satt den. De har en smäck i pannbenet. Men vi måste ju bara dansa denna. Han var en hal rackare. Det var ju ändå ett litet semisvett. Det märkte man ju hur den byggde. Det måste man väl ändå säga. Litet semisvett var det ju. Kom han här nu. Han är här bredvid mig.
198 damage. Han måste ha blivit såhär bara, what the hell? Det sitter någon under bron. Och ja, det gjorde det. Jag satt under bron. Rakt i facet. 2 kills, 12 kvar. Detta gamet jag vinner. Men nu alla Kebelievers. Alltså han hans rustning. Fan vad den låter, rustningen alltså. Hur många är här nu? Nu har jag 0 mats. Fan! Nu kommer många dö här i fall damage. Men jag har min powerpuff studsmatta. Är det lugnt? Om jag dör så är det lugnt. Du dör med dignity. Yahoo! Nice, nice, nice. Spice. De får jag ta. Ja, jag går in där igen. Oh, ja, vi går för det. Åh, vad har vi här? Och pass. Det här är svettigt. Vi hugger ner dem. Oh. Bygg! Är ni på mig? Jag fattar ingenting. Är det någon där nere? Ja, det är det. What the hell is going on? What the hell is going on? Det här var ju den mest sweaty fighten ever. Jag vill ner dit, eller hur? Nej! Rakt i facet. Rakt i facet! Massa geet. Fan. 3 kvar. Eller, är det 5 kvar eller 3? Åh, Obaloo. Kan de skjuta han? Han står helt öppet och bara sprayar sönder allihopa. Fattar inte. Kan de skjuta han med sniper? Please, please man. 4 kvar. Här kommer han där nere. Alltså det är nu man vill ha en. Någon kan ju vara där uppe. Ja, nu behöver Emme vinna. 3 kvar. Kan man på något sätt förväcka en jäkla eld? Ja. 2 där borta, en under mig. Ja, vad tror ni då? The Believers, är ni med mig? Oh shit. Jag gillar inte att han är på, men jag kan inte skjuta han heller, för jag har ju bara close range. Får jag vara i fred här? Tror ni det? Dum fråga. Alltså han vill dö! Jag vill bara egentligen bara hoppa på med min... Kolla nu. De är fortfarande i fight där. Det är kvar. Alltså grejen är, vinner jag på en off-heal med bandagebazooka? Alltså han måste dö den killen. Oj. Nu har jag inga heals, nu behöver jag chilla galet här. Fy fan vad jag behöver chilla nu. En mot en. En mot en. Det är inte sant. Fan. God damn it. God damn it. Jag har inga charges. Uh-oh, han laddar den.
Yes, han kan inte spränga mig. Men alltså det var väl en tur. Alltså det var så dumt. Är det någon med vad som hände där? Jag sprängde ner mig själv. Alltså, helt ärligt, jag förtjänar inte denna vinsten. Förtjänade jag denna vinsten? Så, vad fan hände? Jag fattar ingenting. Jag var helt lost. Jag trillar ner, slänger studsmatta hit och dit. Ingen koll, men skitsamma. YouTube, det går att vinna när man bara får använda ett vapen i sin bag. Okej, okay? Det går att vinna. GG, det tog lång tid, det tog lång tid. Jag vet inte hur lång tid, men GG VP.